Hej, jag heter Roger Edqvist. Jag och mina kompisar Alexander och Tobias har bestämt oss för att göra en podd om psykisk ohälsa och beroende. Vi hoppas att det kommer att ge resultat och att fler kommer titta och framförallt att folk kan komma att bli hjälpta av det. Vi kommer sitta och bara snacka rent allmänt med varandra. Vi är inga proffs, vi är inga läkare eller någonting. Vi bara berättar om våra erfarenheter med varandra och med er. Det första vi ska prata om idag, det är om schizofreni, psykoser och overklighetskänslor överlag. Så det är första topic och jag hoppas ni kommer tycka om det. Sprid gärna videon vidare och gilla och prenumerera för mera material som kommer. Ha det fint! Det blir alla gånger bättre om det är ju ljusare det är desto bättre. Ja, vad skulle jag egentligen behöva för de riparna? Det blir ju egentligen behöva en lokal för det. Ja, fan, det måste ju ställa fram och tillbaka. Ja, bättre är att du får ta med en billig lokal. Ja, precis. Ja, ska vi köra då? Ja, fan, jag tänkte på... Ja, det... Så jag börjar om 3, 2, 1... Hallå och välkommen till Sanningen bakom masken. Det här är vårt första avsnitt och vi tänkte prata lite grann om psykisk ohälsa och beroende och såna här grejer. Saker som man gärna döljer och är lite tabu. Det här är Tobias Morin. Hallå. Och det här är Alexander. Hej. Ditt efternamn kan jag inte uttala. Men... Nej, Trebitch. Trebitch. Yes. The bitch. Yes. Så jag tänkte, ja, vi är nybörjare här så jag tänkte att vi ska börja presentera oss lite grann. Mm. Och vill du börja, Tobias? Jag kan börja. Mitt namn är Tobias Morin. Jag har levt med psykisk ohälsa i 20 års tid. Jag fick min diagnos för 20 år sedan ungefär. Och... Jag vet inte vad jag ska säga ens. Nej, det är lugnt. Vi kan gå vidare. Ja. Ja, men lite grann. Hur har du mot psykiskt med depressioner, ångest och såna grejer? Jag leder ganska hårt av depression. Överlag. Jag har haft så pass djupa svackor så att jag har fått tag i elchocksbehandling med depression. Ja. Då har det gått ganska långt. Då har det gått väldigt långt för att tabletterna hjälper inte. Det tar ungefär 3 månader. Om du får insatt en tablett så tar det 3 månader innan den gör verkan. Ja. Så du vill bryta en riktig depression så kör de något som heter ECT. En elchocksbehandling. Som man gör 3 gånger i veckan. Det är ganska hårt. Det är som att starta om en dator ungefär, beskriver de. Du talar om det framkallar det framkallar epilepsianfall. Ja, det framkallar epilepsianfall. De sätter 2 elektroder på huvudet och sen 2 elektroder på bröstet och så söver de ner dig. En kort stund, en kvart tror du nedkörd. Och så skickar de ström direkt in i signalerna i hjärnan för att det ska frigöra dopaminer och sånt så att man känner av glädjeämnen. Men det kan resultera i att du får också dåligt minne. När du har kört, närminnet försvinner oftast. Och desto mer man kör desto mer försvinner minnet, men det, enligt dem så ska ju minnena komma tillbaka. Efter en viss tids uppehåll. Och det har de väl inte gjort riktigt för mig. Nej. Jag glömmer bort datum och födelsedagar när min son fyller år och sådana grejer. Ja. Allt sånt får jag uppskrivet idag. Så det är ju en konsekvens av det. Men annars är det en ganska bra metod. Mm. För jag har sett många som låg in med mig som också blev väldigt bra på en gång. Okej. Okay. Och sen hur länge varar en behandling? Liksom? Hur länge håller det måendet i schack? Liksom?
Du känner ju en effekt redan första gången de gör ECT-behandlingen. Okej. Du känner av lite glädjeämnen och du har ju väldigt ont i kroppen och sådär då, just när du vaknar. Du får ju, man får ju vara på uppvaket på lasarettet. Så de söver ju ner med narkos. Okej. Okay. Narkos, så det är ju läkare på plats och... Och sen är det utbildad personal som håller i själva ECT-ingreppet då. Mm. Men man står där som på rullande band. Det brukar vara 10 stycken som ska in. Så söver de ner efterhand och kör. Då får man ett epilepsianfall, framkallar. Det resulterar i att man krampar i kroppen och det är det man känner av. Mm. Att man får lite träningsverk i varenda liten muskel som man inte trodde man hade. Så funkar det. Hur känns det efteråt när du har fått ett sånt här? Man känns ju, jag upplevde att jag var ganska klar i huvudet på en gång. Och så, jag lider ju också av drogutlösta röster efter mitt beroende. Som sitter kvar som en psykos kan man säga. Mm. Och det är något jag, som de säger att det kommer gå bort efter längre tid man har varit ren. Mm. Jag har ju varit ren i ett år nu. Och jag är fortfarande röster. Mm. Som är ganska påtagliga. Det är svårt att sitta i ett sammanhang ibland och prata. Om det är mycket folk i en lokal. Mm. Så kan jag inte urskilja vem som pratar. Så det kan ju bli att man låter som man är ointressant eller man är inte uppmärksam på personerna man pratar med, för att man hör ju andra saker också, och folk kan ju ta illa vid sig för att du lyssnar ju inte på vad jag säger för att... Nej, precis, svårt att fokusera. Ja, men ja. Och det kan ju bli lite knepigt ibland att försöka förklara för folk att jag har röster. Det är inte alla som vill gå ut med det heller. Nej. Men det är ju på grund av droger och psykoser man får. Ja. Som blir drogutlösta röster kallas det för. Hur länge har du haft de här rösterna? Jag har haft de här rösterna i snart 6 år tror jag det. 6 års tid. Hur lär man sig att leva med det liksom? Ja, i början lär man sig inte alls. Första gången jag hörde det blev jag så rädd så jag kissade på mig. För det är någon som skrek rätt i öra på mig mitt i natten. Mm. Och jag trodde det var någon i min lägenhet. Men det visade sig att det inte var. Men det var svårt att förstå att det var i mitt huvud. Det skrek för att det lät så verkligt. Och sen ska man... Ja, sen har jag ju fått olika mediciner för att det ska dämpa. Bland annat ECT, elchocksbehandlingen. Och andra antipsykotiska tabletter som jag äter. Mm. Jag tror jag äter 4 olika sorter antipsykotisk nu. Det är mycket biverkningar på dem med. Ja. Så man måste lära sig att leva med. Men rösterna, ja, man blir van. Mm. Man blir van att det bor folk i ditt huvud som inte betalar hyra liksom. Ja. Det är enkelt uttryck. Det är... Man vänjer sig. Mm. Men sen beror det ju på vad det är för röster. Ibland kan de ju vara mer motiverade eller så kan det ju vara negativa. Mm. Om dig själv och du är värdelös. Du är... Och till slut så kanske man intalar sig själv att man är. Ja. Värdelös. Man är, ja. Mm. Och... Ja. Men de här rösterna är intalade om att du ska skada dig själv och sådär? Ja, vissa gånger gör de det. Är det mycket med och... Var du nära någon gång att göra det? Ja, jag har gjort 2 självmordsförsök. Ja. På grund av rösterna? På grund av rösterna, ja. För jag inte orkar med. Helt enkelt. Sista gången det hände så kom ju polisen och hämtade mig. Då hade jag gjort ett hängningsförsök i ren panik.
För då hade rösterna hållit mig vakna så länge. Så att jag inte fick sova. Och till slut så gör man vad som helst för att det ska bli tyst i huvudet. Det går i 200, eller man vill köra in ett spett genom örat och så det liksom stannar av. Mm. Och så går det extra fort, jag har ju ADHD också och då, det spinner ju, tankar spinner ju fort. Mm. Och det även med rösterna så blir det outhärdligt ibland. Nu var jag en ganska bra period, jag sitter ju här. Men det, jag måste ju vara noga, jag har ju mina rutiner och jag måste vara noga med att följa dem hela tiden. Sömnschema och missar jag sömnen så blir rösterna värre. Missar jag medicin så blir det värre. Men förhoppningsvis så försvinner de väl någon gång. Ja. Men det, de har ju sagt att det är något jag får lära mig att leva med. Mm. Och för de som inte förstår det här riktigt, de här rösterna, det är ju inget... Det är ju liksom det som när vi pratar så här som jag uppfattar det som. Ja. Det är så verkligt så... Ja. Det är svårt att skilja. Man är medveten om att det inte är verklighet. Men ändå är det så verkligt så... Ja. Ja, men det är svårt att urskilja vem som pratar med det. Ja. För att det hörs lika tydligt som när du sitter och ni sitter och pratar med mig nu. Mm. Hör jag mina röster på andra örat börjar... Ja. Hör du röster just nu? Ja, det gör jag. Vad säger de nu då? Att jag ska lägga av med det jag gör och inte prata om det här. Okej. Okay. Och sådana grejer. För det är precis som att ju mer jag försöker lära mig att leva med, desto mer blir de påtagliga också. Mm. Skam, avskyr och kläs i ord. Ja. Ja. Och det är som det sitter någon bredvid och pratar precis som vi gör. Ja. Är det en kvinna eller en man? Jag har en kvinna och en man. Okay. Jag har två röster. Först i början så hade jag bara en kvinna, men jag kan inte säga vem det är eller sådär, för att det är ingen som gör. Oftast när du får röster så kan du ju få att det är en viss person det handlar om som du tror är rösten. Du kan förknippa rösten med en person. Mm. Men jag har inte hört några sådana röster utan... Har de olika personligheter då? Ja, det är olika personligheter. Den kvinnan är mer intensiv i sitt sätt att prata med mig. Och hon blir väldigt negativ och det är hela tiden att man ska, du är värdelös, du klarar inte det här, du borde inte leva, förstår du inte. Och det, ja, det är jobbigt att leva med det där och att göra hela tiden. Mm. Men vissa gånger så känner jag ingenting. Vissa stunder. Det är mest på eftermiddagar och sånt som jag hör. Nu mår jag så pass bra psykiskt så att jag kan prata om det. Mm. Och förhoppningsvis så försvinner mina röster. Det är de som är jobbiga att leva med. Men sen har jag ju självklart kvar min problematik med att jag är bipolär och jag har ADHD. Jag har diagnoser som man måste lära sig att leva med. Och samhället är väl inte så anpassat för oss riktigt än. I fina år, de påstår jag att det ska vara det, men det är ju inte det. Det är ju, som jag går ju på psykiatrin och jag går på Tellus, en kurs med drogberoende, mitt drogberoende. Och de två instanserna samarbetar ju inte som de ska. Nej. Så det blir oftast krock emellan och då är, får ju en annan sitta emellan. Och vi linas så man ska ta prover här och man ska ta prover där och man ska... Mm. Så då, de litar inte på att de proverna jag lämnar på psykiatrin är samma som på kommun. Om vi pratar ur ringprov nu då. Så då får jag lämna både på psykiatrin och på socialen eller på kommun. Det hörs ju mycket när du håller på med den här tror jag. Ja. Ja, det är otroligt modigt att prata om det här liksom öppet nu till kanske ja,
hela Sverige har ju tillgång till den här, så att... Ja, men egentligen så tror jag det är många som sitter och har samma situation som kanske inte vågar. Mm. Och det är för mig ett sätt att komma vidare i det här också. Och förhoppningsvis så är det många som kommer lyssna på oss och kanske känner igen sig själva. Ja, absolut. Det är ju... Och de får gärna komma med frågor och sånt de vill att vi ska lyfta i programmet. Om psykisk ohälsa och även beroende, för det går ju oftast hand i hand. För att man kommer in i tablett, man blir ju tablettmissbrukare än fast man inte vill när man går på psykiatrin, för man får ju så mycket mediciner. Mm. Så till slut är ju de vanan bildande de med. Att man blir beroende utav tabletten och inte bara droger, utan det är ju själva... För alla tabletter man får är nästan beroendeframkallande allihopa. Och det kan ju yttra sig på olika sätt. Vi har ju alla ätit beroendeframkallande mediciner. Så. Ja. Och det är ju både nackdelar och fördelar. Med medicin känner jag. Jag har ju ätit väldigt mycket medicin i de åren och mycket tar ju skada. Man går upp i vikt, man... jag får konstiga ryckningar i kroppen, man kan ju få vilka biverkningar som helst. Trötthet, ja. Och man är helt uttömd på kvällen. Jag får ju sova väldigt mycket. Jag har ju kräver väldigt mycket sömn med någon tablett när jag äter. För att jag orkar inte med dagarna. Jag orkar med förmiddagen och sen framåt tre då går jag och lägger mig och vilar. Och sen kanske jag går upp till 7 och tar en smörgås och sen går jag och lägger mig för natten. För att det är så mycket runt med mediciner och... Just nu är jag inne i en fas där vi håller på att trappa ur mediciner. Och det är ju bra, jag vill ju bli av med mycket mediciner, men jag måste ju... Man får göra sakta så man inte hamnar i en psykos igen. Och så. Du, Alexander, har väl också en del problematik med psykiska... Jag tänker vi går in på Alexander, men jag tänkte bara säga först att känner ni igen i det här så kommentera i kommentarsfältet och ställ gärna frågor till Tobias om det är någonting ni undrar över och kanske vill ha stöd och sådär. Ja, absolut, ställ frågor. Jag kanske inte har alla svar, men mycket kan vi nog svara på från våra egna erfarenheter. Precis. Så kan vi hjälpa varandra liksom. Ja, exakt. Ja. Och du då, Alexander? Hur ser det ut? Ja, som sagt, jag heter Alexander och jag har också erfarenheter, eller vad man ska kalla det för, av psykisk ohälsa och beroende. Och som Tobias sa, det går lite hand i hand där också. Jag har varit deprimerad och haft ångest längre perioder. Idag mår jag lyckligtvis väldigt bra. Om det var medicinerna som gjorde det, om det var vad det var som gjorde det, vet jag inte, men det känns som att det hjälpte mycket att våga prata om problemet. Våga vara ärlig mot mig själv och andra. Och man kan inte stänga in sig själv. Nej. Och det är ju jättevanligt, och jag vet också säkert tittarna som känner igen sig att många av oss isolerar sig. Det blir en flyktväg, man känner sig ensam, och jag har ju också haft psykoser. Så jag vet hur det är. När man isolerar sig, det är ju en trygghet man skapar för sig själv. Ja. Som är ganska ond, blir ond när man sitter själv med tankarna och ångesten och allting och som inte kommer ut. Då isolerar man sig för att man känner sig annorlunda som person. Ja. Men det är nog, det är bra att man kan prata om det. Jo, absolut. Det vill jag uppmana alla att göra. Att våga säga sin
Ingen har rätt eller fel här. Alla har vi olika erfarenheter, alla har vi olika tro. Men vi har en sak gemensamt. Och det är det här mörkret, den här psykiska ohälsan, depression, ångest. Och jag tror verkligen på att prata om det hjälper väldigt mycket. Man ska inte behöva känna sig isolerad. Ofta är de här rösterna, jag upplevde ju precis som du berättade, att jag har två röster. Den ena som talar negativa grejer till mig. Den andra som är motiverande. Jag är inte i en psykos just nu. Jag är inte det. Jag har haft tre kortare psykosanfall. Jag förstår, jag kan relatera till alla som lever med det, med de här rösterna. Vad gjorde att du fick psykos då? Vad var det som utlöste, tror du, att du fick din psykos? Det är ju svårt. Jag har ju haft ett, missbruk av droger tidigare. Inte i så stor omfattning. Och jag har aldrig varit påverkad under en psykos. Men vad tror du utlöste själva psykosen? För oftast är det ju att man är vaken för mycket, man är... Ja. Jag tror att det var min depression, alltså den här svackan jag var i, den djupa depressionen. Det efter det, eller under tiden det varade, som jag fick psykoserna. Och det var ju lika som med dig där, det var ju röster som talade om att man var värdelös, livet var inte värt att leva. Tyvärr kändes det så också i depressionen. Så jag hörde ju sanning i rösterna. Så det var ju svårt att inte ta dem på allvar. Även om man visste att det här är inte riktigt som det ska, så var det ändå en verklighet för mig. Ja, det är ju det som är så svårt att leva med. Man, till slut kan man inte urskilja vem som pratar med det. Nej. Oftast så triggas ju de här rösterna av att man är deprimerad eller att man känner sig självkänslan. Man kanske inte har så bra självkänsla ibland. Nej. Och då är det ju... De säger ju de rätta orden hela tiden så att för att trycka ner en. Ja. Det vore ju bra om det vore åt andra håll, att de bara uppmuntrar en till bra saker. Precis. Och det säger vad bra du är. Det blir som en spiral liksom. Man försöker ta sig upp. Och jag vet ju, vid ett tillfälle då sa den här rösten att den kommer få mig att lida. Och sättet den kommer få mig att lida på, det är att se... Att mina nära och kära lider. Att de ser mig må dåligt psykiskt. Och att de i sin tur kommer vara deprimerade. De kommer se mig lida, jag kommer få se dem lida. Och när det gick så långt att jag har ju också funderat på självmord. Mm. Bara för att bli kvitt de här rösterna. När det gick så långt så vet jag att jag... Man diskuterar ju med de här rösterna. Ja. Eller jag gör det i alla fall. Och jag vet att då sa den här rösten att även om du tar ditt liv så kan jag plåga dig en evighet. Så det var liksom ingen utväg från mörkret. Det kändes hopplöst allting. Jag har ju barn, jag har ju två barn. Och de var räddningen, tror jag, i den situationen. För jag tänkte att jag måste ta mig upp för deras skull. Ja. Men det är otäckt. Och jag äter ju också mediciner. Jag har inte haft någon psykos sedan 2019. Jag mår otroligt bra psykiskt idag. Depressionen är som bortblåst. Ja, jag fick en diagnos, depression. Ja. Som man alltid ligger på gränsen till att vara. Fast jag känner mig ingen deprimerad idag. Nej. Jag är inte, utan... Men det är ju, jag har ju också barn och det är ju räddningen. Det var min stora räddning när jag stod med repet kring halsen. Och ja. Repet höll inte, så det gick så pass långt. Och det är ju ingen jag önskar. Men man känner ingen annan, det finns ingen annan utväg till slut. Nej. Det är jätteotäckt. Jag har ju tänkt, och många säger ju det, när man talar med folk så talar de om hur själviskt det är att ta sitt liv. Och det kan jag väl hålla med till en viss del. Men absolut. När man upplever de här sakerna så är det
det är så svårt, det är ett sånt djupt mörker, så det är liksom, man har inget val, det känns inte som att man har något val. Nej, det är, man ser ju det här som en enda utväg för att det ska bli tyst i huvudet. Precis. Man vill ju få lugn och, det enda man vill är ju få lugn och ro. Ja. Och tyst, och, men när det aldrig är tyst så till slut orkar man ju inte. Nej. Nej, jag kände ju ändå där med sömn också, sova mycket, för det var ju ett sätt att bli kvitt. Ja. Få en paus från rösterna, ta igen sig. Ja. Så jag vet ju, jag sov ju väldigt mycket också då. Och så höll jag det för mig själv. Det var den största boven, tror jag, i det hela. Det var att jag höll allting för mig själv. Och tänkte att jag kommer fixa det här. Ja, det gjorde jag med. Jag höll ju också mycket för mig själv. Och matade in mig. Tog droger, för att jag mådde bättre just när jag tog en drog. Och ja, för att få bort rösterna så tog jag droger. Mm. Och trodde inbilla mig själv i att det hjälpte. Ja. Men det blev ju bara värre. Ja. Efter varje avtändning så blev det ju värre. Ja. Och det är ju många som gör, det känner jag också igen. Jag har ju också tagit till droger för att känna. Ja. Känna vad som helst. För man har ju varit, antingen har det varit väldigt deprimerad eller så har det varit likgiltig. Och då för att bara få känna sig normal, så tog man till olika droger. Mm. Och det är ju som du säger, det blev ju en nedåtgående spiral. För varje avtändning var ju, mådde man ju sämre än man hade gjort tidigare. Ja, och då ökar man ju med drogerna, för man mådde bra under tiden man tog drogen. Ja. I alla fall gjorde jag det. Ja. Mådde bra första 20 minuterna utav drogen. Sen gick det ur, då fyllde man ju på. Mm. Och till slut är man ju fast i drogmissbruk också. Ja. Och då blir ju allting 10 gånger värre. Mm. Ja, verkligen. Ja, men jag tänkte på det här. Du har ju inte känt till psykisk ohälsa där jättelänge. Det var ju en tid du inte trodde på att existera, eller hur? Nej, jag visste ju inte vad ångest var. Nej. Eller depression. Jag förstod, du förstod inte när andra pratade om det. Nej, jag förstod ju inte det. Och det är ju det som är idag. Att jag kan ju inte hysa agg mot folk som inte förstår mig. För jag vet att jag var likadan själv. Mm. Men det jag vill få fram, det är att det här är på riktigt alltså. Det här är... Det gör väldigt ont. Mm. Och det kan hända precis vem som helst. Precis. Och hamna i psykisk ohälsa. Precis. Det finns ingen samhällsklass på det. Det är ju allt. Ja, det drabbar vem som helst. Ja. Det gör inte skillnad på människor. Och det är nog svårt att förstå om man inte har själv känt en riktig ångestattack eller något sånt. Mm. Så kan jag ju förstå folk att det är svårt för dem att uppleva vad man känner. Mm. För att allting är ju så verkligt när man får en ångest, psykos. Man tror man ska dö. Och... Mm. Och det är på riktigt, det är som du säger, man får hjärtklappning. Och det är liksom fysiska tecken, psykiska tecken. Det är, allting kommer på en gång. Ja. På vilket sätt har det förändrat er som människor med den här... psykiska diagnoserna liksom. Jag vet, du pratade om att du har blivit mer ödmjuk på något sätt, eller? Precis, jag tänkte säga det. Jag har blivit fruktansvärt ödmjuk. Hur var du innan som person? Jag var en mini-Zlatan. Jaha, usch. De flesta vet ju, men det var jag mot världen. Only God can judge me. Ja. Och jag levde så också. Jag var väldigt egoistisk. Utåt skulle jag vara väldigt, det skulle verka så bra. Jag skulle vara stor och stark och ha fina bilar, motorcyklar, fint hus. Men jag vet med facit i hand då att även när jag mådde så där, även när jag var kaxig, även när jag tänkte på mig själv, så var det redan ett första stadie. Det börjar komma krypande kanske. Det börjar komma krypande. Och livet har en tendens, brukar jag tänka, att ödmjuka en. Det tog många år, men och det är helt sjukt att säga det, men jag är tacksam till
det jag har gått igenom. Mm. För att det har gjort mig till den jag är idag. Och jag kan förstå människor. Jag klandrar ingen som inte förstår mig. Nej. Det är frustrerande, är det. Jag önskar ju att alla visste vad det handlar om, hur verkligt det här är. Mm. Att de kunde ta människor med psykisk ohälsa på allvar. Mm. Och inte bara få höra att det är bara att du skärper till dig. Och precis. Allt, det är bara att ta tag i dig själv och gör så. Men ja. Verkligheten är ju en helt annan. Ja. Den blir ju... Man får en helt annan syn på mänskligheten. Ja. Att man har gått igenom... Man får ju en förståelse för människor som mår dåligt. Mm. Med stress och sömn. Allt sånt där blir så viktigt i livet. Att med rutiner, både du och jag har ju rutiner idag. Och då är även Roger med för att klara sig igenom. Mm, absolut. Ja, för oss är ju de enkla grejerna är väldigt stora. Att äta rätt, gå ut på en promenad, ta våra mediciner. Det är inte mycket vi behöver. Och många gånger är det inte ens det vi klarar av. Det är ju också någonting som folk inte förstår när man är så deprimerad. Mm. Att jag fick ju tips, jag har ju gått på terapi väldigt länge. Och jag fick ju alltid tips om att jag ska äta rätt. Jag ska promenera en halvtimme om dagen. Mm. Men när man är så djupt deprimerad så har man inte kraft till ens det. Man har ingen aptit, man har ingen ork. Benen bar mig inte. Nej. Och som du säger, då får man höra, men skärp till dig, alla har vi dåliga dagar och sådär. Men det är inte en dålig dag. Det är flera år. Ja. Det är inget som händer bara över en natt. Nej. Det är inget man kan skaka av sig heller bara. Liksom. Nej. Utan det här är ju tillstånd, det är ju liksom en... Sjukdom är det. Det går inte att skaka av sig. Det är, ju, det är väl receptorer i hjärnan som är på ett visst sätt. Jag vet inte. Men och det kan man inte göra någonting åt. Man kan fylla på med antidepressiva eller alla andra mediciner. Men... Ja. Lära sig att leva med det. Man måste lära sig. Ja. Att jag, och sen måste inför sig själv att jag kanske är annorlunda. Men jag funkar på det här sättet. Och så får man ju bli lite egoistisk. För att man måste... Utåt sett kan det väl märkas som att man är väldigt egoistisk. Att nej, men jag måste sova då om någon vill hitta på någonting. Jag måste ta medicin, jag måste göra det här. Och jag går upp samma tid varje morgon. Det är ingen som förstår. Ja. Nej. Men brister jag i det här, då kommer jag, vet ju jag att jag kommer så småningom halka tillbaka min depression. Mm. Det är därför, och nu när vi har gått in på 12-stegsprogram allihopa, så är det ju ärlighet, öppenhet... Villighet och så rutiner. Mm. Bara små grejer som vi måste göra varje dag. Mm. Ställa klockan på samma tid eller vad som helst, vad som funkar för. Men oftast är det ju rutiner. Ja. Och blir det inte som rutinlagt som det blir för mig, då blir jag väldigt stressad och då ökar mina röster. För då, jag måste veta hela tiden. Mm. Klockan 12 gör jag så. Klockan 1 tar jag medicin. Ja. Men minns du känslan när du fick din första röst? Så att du kissade ner här. Ja, det gjorde jag. Hur gammal var du då? När jag fick min första röst, jag var 30... Jag var 34. Mm. Det var mitt i natten och det var en tjej som skrek. Jag blev så rädd så att jag släppte... Ja, kissade på mig helt enkelt. Mm. Jag trodde det var någon i lägenheten vid min säng som skulle göra mig illa. Och jag förstod inte riktigt vad det var som hände, för det slutade ju inte att skrika. Utan jag gick ju upp och sprang runt med ett baseballträ i lägenheten och trodde jag hade ett inbrott. Men jag hade svårt att förstå att det var en röst i mitt huvud, för att det lät som det kom utifrån. Det är ju ingen som man... En röst kommer ju inte smygandes bakifrån, utan han
Mm. Men det var så verkligt som det stod någon. Jag hörde inte rösten i huvudet, jag hörde ju att det var någonting. Verkligheten sa att det var någon bredvid mig eller i samma rum. Ja. Men det tog flera timmar. Jag gick igenom lägenheten och jag lyfte på allt. Jag rev hela lägenheten nästan. För att jag hade ju... Det var på riktigt. Det var på riktigt. Ja. Det var någon i min lägenhet. Ja. Och jag kunde inte hitta personen. Nej. För så verkligt var det. Ja. Jag förstod ju aldrig att det var i mitt huvud. Nej. Men jag hade haft en vakuumperiod. Jag hade, kommer så väl ihåg, jag hade gått med droger. Så jag hade varit vaken i 3-4 dygn. Och till slut så skapar ju hjärnan. De skapar ju på, de kan inte skilja på verklighet och fantasi. Nej. När du är trött så inte hjärnan får vila. Mm. Och då var ju då det varit som en, de kallar för drogutlösta röster. Ja. Det kommer bara som ett kronofogdbrev på posten. Ja. Det, och sen är det där. Det är ingen som kommer smygande utan det. Nej. Jag kan ju säga att jag har haft drogutlös psykos. Det vet jag mycket väl vad det är. Mm. Men jag har mått väldigt bra när jag har haft psykos. Jag har mått väldigt dåligt när jag har haft psykos. Absolut, så det är det, olika. Det är olika. Det är ju inte bara negativt med en psykos. Nej. Alltså man kan ju... Jag minns väl en gång att jag var uppåt och jag fixade i min lägenhet. Och, men då hade jag gått in i ett maniskt beteende. Och då är mitt maniska beteende skulle jag renovera och då mådde jag ju bra. Mm. Jag förstod inte att jag var manisk. Nej. Och var uppe i flera dygn och härja och till slut så... För jag mådde ju bra, jag mådde ju inte dåligt. Du tyckte att livet lekte. Mm. Så det kan ju slå, en psykos kan ju slå både. Ja. Det är ju inte bara att du mår dåligt. Utan du kan ju må väldigt bra av en psykos också. Ja, verkligen. Och det är ju dåligt svårt att förstå att man har en psykos. Mm. Men oftast efter en sån bra period så kommer det en väldigt dålig period. Mm. För mig i alla fall. Mm. Då när jag mår så där bra, det är då jag slarvar med mina rutiner. Mm. Det är då jag slarvar med sömnen, maten och sen vara social med folk, prata med folk. Man isolerar sig. Och, och man har, när jag mår bra i min psykos, då har jag inget behov av folk. Nej. Då mår jag så bra i mig själv. Ja, ja. Så då blir det isolation på ett annat sätt. Ja. Alltså. Ja. Då medvetet på något sätt isolerar jag mig. Mm. För jag mår så bra. Och ja, och det blir fel det med. Ja. Man tappar ju mycket vänner. Mm. Folk orkar inte med. När du kommer... För du är ju inte dig själv när du får en bra psykos heller. Nej, nej. Det kan ju bli väldigt påfrestande för folk runt omkring. För att ja, nu har han mått dåligt och nu är helt plötsligt han uppe på vita moln. Och det blir liksom, det blir jättefel för dem. Mm. Men för oss är det ju en verklighet. Mm. Och det är, idag känner jag igen mina signaler på psykosen när jag kommer. Jag är bipolär. Bipolär 2 heter det. Och där handlar det om att jag går in i maniska tillstånd. Det kan vara depressivt maniskt att jag gör. Och det kan vara positiva saker. Som att jag får ett intresse för någonting. Mm. Så blir jag manisk på det intresset. Mm, för stunden. För stunden. Då tar jag reda på allt under min psykos om just, vi säger en dator. Jag blir intresserad av en dator. Mm. Då tar jag reda på allt under dem, den tiden. Och låser in mig på grund av det. För att det finns ju ingen som är bättre än en själv då när man mår så där bra. Nej. Då tycker man ju alla idioter. Mm. I alla fall gör jag det. Mm. Då mår jag ju bäst att vara själv. Och sen när man blir deprimerad så orkar man ju inte vara social. Så man isolerar sig. Isolering är en stor grej för mig. Ja. Det tror jag det är för allihopa. Det är som inte har mått bra. Ja. Och Roger, du har ju också din historia. Mm. Ja, jag har ju ledigt liksom av depression och ångest till och från sådär. I många, många år.
Jag började väl redan när jag var barn egentligen att jag hade känslor som jag tyckte var obehagliga, fast jag kunde inte sätta ord på det liksom. Då visste jag inte att det var ångest och nej, sånt där. Så att jag visste bara att jag mådde dåligt och det var obehagligt liksom. Men sen har det gått i perioder så har jag mått bra, och sen har jag kommit in i ångest och depressioner och sådär, och sen har det gått fram och tillbaka. Så jag tycker nästan att det har blivit värre med åldern liksom, för mig liksom, att det, på något sätt. Och jag vet inte varför, för att jag tror ju att många kan må, att det kan, att man kan bli botad, det vet jag ju liksom. Så att det finns ju hopp för alla där. Man kan ju vissa saker. Man får ju lära sig att leva med. Ja, det tror jag. Ja, absolut. För allting går nog inte bort. Nej, kanske inte. Men livskvalitet, det är väl det som är viktigt. Man ska kunna hyra de förutsättningar man har liksom. Men annars så... Nu är det kaffemaskin som låter. Men annars så... Ja, jag börjar ju med tabletter jag med för att dämpa det här ångesten som jag hade och allt det där. Och mitt dåliga mål. För jag kunde inte kontrollera, hantera mitt liv som det var. Så då gick jag till läkaren och jag fick benzo utskrivet som är ett lugnande medel. Och det funkar ju i många år. Så, men sen så... Jag var tvungen att höja dosen hela tiden för att få samma effekt, för att det är tolerans på det där liksom. Och så blir man beroende väldigt fort av benzo. Absolut, det blev jag ju. Utan att man, och det är ingen som läkarna tar upp när de skriver ut en sån substans till en. Utan de säger, ta den här när det känns dåligt. Mm. Och är man då i en depression eller i någon manisk tillstånd, då mår man ju dåligt hela tiden. Då äter man ju de där flera än vad man ska också. Mm. Oftast, nu mår jag dåligt, nu tar jag en tablett. Precis. Så känns bättre just någon sekund. Och sen så tar man en till. Och till slut så mår man ju inte bättre av det heller. Nej, alltså tiden när jag, under tiden jag gick på benzo, det är många år, så mådde jag faktiskt sämre än innan jag började med benzo faktiskt. För att det kom upp en massa andra grejer. Jag fick morgonångest, jag fick liksom hjärtklappning och oroligheter i kroppen och depressionen vart värre och allt det där. Och det insåg jag inte då. Då trodde jag att ja, men vad fan, då får jag bara öka på tabletterna liksom, så blir det bättre. Men så var ju inte fallet. Det var ju benzo som var själva problemet. Så därför åkte jag också dit i beroendefällan liksom. Så jag är ju beroende, det är klart. Det är ju aldrig något som tas upp ifrån läkare inom psykiatrin att man kan bli beroende. Likaväl som man blir beroende utav vanligt narkotika, men de här preparaterna vi pratar om är ju oftast narkotikaklassade som de skriver ut till oss. Ät den här antipsykotiska, det är ju oftast den beroendeframkallande. Ta den här benzos och för att ta, ja, du ska må bättre, den tar bort din oro, den tar bort din ångest. Ja, första gången. Visst. Precis. Men efter 20 års då sitter du ju fast i träsk. Ja, då är det ju bara en massa biverkningar och skit. Det är ju liksom det positiva är ju, kommer du ju aldrig få tillbaka igen. Hur har din depression och ångest utspelat sig i relationer och så? Har du förstört mycket för dig i dina omvändelser? För jag blir ju isolerad också när jag får depression. Jag vill ju inte umgås med folk liksom. För att dels så skäms jag för mig själv och tror att det är ingen som vill umgås med mig som jag är liksom. För att jag mår dåligt, och jag tror ju på något sätt att det syns ut, att de märker liksom att något. Och då har jag liksom isolerat mig för att skydda andra också, men samtidigt mig själv också på det sättet. Men och så därför har jag ju inte byggt upp några relationer. Jag vet innan jag började med benzo så hade jag hur många vänner som helst liksom. Men tack vare att jag började med benzo och det varit sämre, så bestämde jag mig liksom, men det är bäst att jag isolerar mig. Och det där är ju svårt att bygga upp på nytt, för man det är svårt att lita på andra människor på något sätt. Även fast man på något sätt vet att det är jag som äger problemet liksom, så är det ju det är svårt med tillit på det sättet, för man tror inte man kanske duger i... Nej, man blir inte accepterad. Nej, precis. Så det är svårt att vara ärlig mot andra hur man mår. Det är jättesvårt det. Det är ju det som är... För att man oftast när om man börjar prata om sånt här, man träffar en ny människa, en ny relation, en ny kvinna, en ny kompis eller vän,
Om man börjar prata om sin psykiska, och då, de förstår ju oftast inte, och då ryggar de ju tillbaka och tror att det är något, ja. Att man styr. Ja. Okunskap. Okunskap, ja. Till rädslan. Ja, och det är det som gör, och det som bygger att man inte litar på folk. Mm. Man litar inte på sig själv riktigt själv heller. Nej, just den här grejen om man har dåliga, för vi har ju mer dåliga dagar än andra har som inte lider av psykisk ohälsa. Så vi... Absolut. Jag kan ju liksom känna att jag inte har lust med det här idag. Jag stannar hemma och jag ringer och avbokar och sådär, och ibland kanske det blir lite mer och folk förstår ju inte det. Varför drar han sig undan? Man vill ju inte vara helt ärlig i och med att de inte förstår. Nej. Så det är svårt. Man är duktig på att ljuga. Ja. Många lögner. Det är därför vi har döpt den här till sanningen bakom masken. Precis. För att sanningen är för oss en helt annan. Ja. Och sen, man får väl ha viss förståelse också för att folk blir rädda. Och okunskap. Ja, det var som jag sa, jag klandrar verkligen ingen, för jag vet hur jag själv var. Jag kunde ju se ner på deprimerade och självmordsbenägna människor och tycka att, ja men skärp dig, ta tag i det. Men det vi har fått lära oss, att precis som beroende, det är en sjukdom. Det är ingenting man kan, det beror inte på dålig karaktär, det beror inte på att man inte har viljan. Det har inget med det att göra. Och det beror inte på svaghet heller, för jag vet att många förknippar psykisk ohälsa med svaghet. Ja. Men ni ska veta vad vi kämpar liksom. Mm. Vi kämpar ju om någon med hur vi mår och allt det där. Så att, och det är ju en styrka i det liksom. Mm. Det är ju... Och våga be om hjälp. Ja, precis. Ja. Innan man kommer dit och ber om hjälp. Och förhoppningsvis kan ju den här podden göra att folk ber om hjälp tidigare. Absolut. Det är ju det jag vill framnå. Alltså kan jag hjälpa en enda person på den här planeten med att vi går ut med vår psykiska ohälsa, och så är det värt. Ja, ja verkligen. Och slippa ta den här erfarenheten som en annan har med psykiatrin och liksom läkare och... Ja. Ja, vi vill ju gärna, alltså alla har vi våran väg att gå, men vi vill gärna korta av vägen om det är möjligt. Absolut. Men hur har dina relationer varit då? Har du påverkats negativt? Ja, jag har ju påverkats väldigt negativt. Jag har ju ljugit som bara den. Mm. Eller som fan på ren svenska. Byggde upp fasader utåt. Som att ingen skulle se vem jag var, som en mask. Byggde upp att jag var den coolaste, jag var den hårdaste, jag var den och den. Till slut blev jag ju så. Få folk att gå in i liv och lita på, för att ja, man blir så skör på insidan. Man vill inte se kaoset som är, och då spelar man ju ut någon roll att det här är bara bra med mig, och jag är, att ingen, att man är stenhård blev jag på utsidan, fast det gick sönder mer och mer på insidan. Och man träffar folk, och då skulle jag skulle vara en tuffare och tuffast hela tiden. Så yttrade det sig för mig. Och desto mer jag slogs ute på stan, desto bättre mådde jag, trodde jag. För att jag kände mig inte sårbar. Men allt det här handlar egentligen om att när man är så är det en sån osäkerhet man har inom sig själv. Osäkerhet och rädsla. Och rädsla, ja. För att själv bli utsatt för. Och skammen för att vara psykiskt. Vi har fått hört efter att man skit i han. Skit i Tobias, vi bjuder inte han på festen för han mår ju inte bra. Han är ju, och det sårar ju det också. Och sen till slut så då vill man inte ha några vänner. Man vill inte ha, för att de kan inte, man blir inte sårad av någon när man isolerar sig. Det är därför jag isolerar mig mot folk och allting, för då är ingen som kan svika mig. Nej, man skyddar sig på alla sätt man kan, eller försöker. Är det där kom lite grann med aggressionen mot andra människor då, att alla är idioter så där, för att man känner att man tillhör inte. Ja,
man har ingen till, man har, saknar ju det här att tillhörigheten till. Nu har jag en jättebra familj. En jättebra mamma och en jättebra syster och bra son som förstår nu det här med psykisk ohälsa och förstod mitt problematik med droger och drogerna var ju för mig ett sätt att fly verkligheten. Och sen i drogernas då skaffar man sig ju, var man än är så vill man ju vara bäst på vad man gör. Eller så har jag fungerat. Och då blir jag, men då ska jag vara bäst på vad värst. Om jag inte kan vara bäst på att bygga en dator, eller jag kan inte vara bäst på att köra en bil, eller jag kan inte. Då blir jag ju bäst på ett annat sätt. Som blir jättefel. Och jag önskar ju att man kunde ta tag i det här tidigare, för det tog ju tid innan man fick diagnoser. Det tog ju tid inom psykiatrin. Och man blir skickad till läkare, olika läkare som skriver ut olika mediciner. Och det, man mår ju inte bra av det heller. Nej. När man äter massa olika mediciner och det är biverkningar. Folk kanske har svårt att se de här biverkningarna som vi har. Trötthet, kan få lätt ångest, isolering. Man känner sig annorlunda. Man vill, det man vill vara, drömmen för mig har ju alltid varit, jag vill vara en Svensson. Jag vill leva normalt. Jag vill ha en normal jobb som jag orkar gå på. Och jag vill ha en bra relation med mina nära. Jag vill ha allt det här som alla andra har, ser ut att ha. Och när, på något sätt när man inser att jag är inte som alla andra. Och det är då man oftast börjar se sig själv som ett offer också. Ja. Och nu tappar jag bort mig. Vi kommer ju göra fler avsnitt, så att vi kommer ju ha all tid i världen att prata om allting som vi vill prata om. Absolut. Och det är bra att vi kör den här podden liksom lite utan att klippa nu, för att vi får in ett bra flow liksom när vi sitter så här, tycker jag. Ja. Så att det blir väldigt lite klippning. Kan vi ta en cigarett nu? Det kan vi göra, vi kan ta en rök. Men jag tänkte om vi ska runda av då och avsluta lite grann. Om det är några sista ord som ni vill säga till dem där ute liksom. Jag känner ju bara att, vad heter det, hör av er, skriv i kommentatorsfältet, tala ut, våga tala ut, ni är inte ensamma. Ta av er masken, ja. Absolut. Och vi, det är inte, så, nu vet jag inte vad jag säger. Trött i huvudet. Men var inte rädda för att prata om det och fråga hur en vän mår. Var inte rädd liksom, för bara för att någon har en psykisk ohälsa, en diagnos, så betyder det inte att den är en dålig människa. Nej. Och det är dit jag vill komma någonstans. För att bara för man lider av psykisk ohälsa är man ju inte en dålig människa. Nej, man kan bli mer ödmjuk då, som Alexander blev liksom. Ja, det är jag med blev. Ja. För några år sedan var det här helt otänkbart. Att sitta så här och prata. Överhuvudtaget. Och överhuvudtaget gå ut bland folk. Jag isolerade mig bara med droger och låste in mig hemma. Ja. Och var mig själv hela tiden. För att jag visste inte själv hur jag skulle bete mig. Nej. Men sen när jag blev drogfri för ett år sedan, det har gått 13 månader nu. Och jag har faktiskt fått hjälp genom AA-möten och anonyma narkomaner och 12-stegsprogrammet vi går. Har jag lärt mig att få prata inför folk och öppna sig. Ja. Och det har faktiskt hjälpt att man får öppna sig och man inte blir dömd. Det är ingen som dömer i den 12-stegsprogrammet. Alla kommer ju från olika
beroende världar. Och beroendet kan ju vara som att man får medicin som man blir beroende. Och det kan ju vara vanliga droger man blir beroende av. Alkohol, det är spel, det... Ja, det är allt möjligt. Det är allt man gömmer sig bakom. Ja, absolut. Det är oftast att vi dricker det för att vi ska slippa känna. Mm. För att medicinera. Ja. Mm. När du satt och tog dina piller så gjorde du ju det för dig själv. För då mådde du ju bra i dig själv. För att känna mig normal som alla andra. Liksom. Ja. Ta bort de här edgerna på känslorna som är så jävla jobbiga. Liksom. Det. Mm. Och sen, jag fick ju mer självförtroende när jag tog droger. Det ökar ju. Mm. För att man har, egentligen är det att man har en väldigt dålig självkänsla. Mm. Man blir väldigt, ja, man duger inte till om man. Och då oftast blir det ju någon lögn hit och dit. För att ni ska försöka ut, ja men jag mår bra, jag är. Ja. Jag sköter det här och i verkligheten så är det en jävla misär just omkring det. Men utåt sett så försöker man ju hålla en bra fasad. Fasad. Ja. Mm. Och tyvärr så... Jag önskar att jag hade haft någon att lyssna på när jag mådde dåligt. Ja. För läkarna säger ju inte som det är heller. Nej. Tycker jag. Nej. De pratar ju bara medicinska termer. Mm. Och de har inte alltid förståelse heller. Det är ju där ibland önskar man bara att någon lyssnade och kunde säga att jag förstår dig. Jag vet vad du går igenom. Det är väldigt viktigt och det är därför vi vill uppmana alla att, vad heter det, skriv din historia. Vi är intresserade av att höra det. Absolut, är vi intresserade av det. Ja. Desto mer frågor du får, desto bättre. Precis, och sen framöver så kanske vi tar in gäster och sådär också som får sitta med oss och prata om. Ni kanske bor i närheten i Örebroområdet eller något sånt där. Vi bor i Karlskoga, så att Karlstad där. Om ni vill komma och berätta er historia så här. Absolut. För jag tycker också det är liksom att ta av er masken för att och prata om problemet. Det är det som hjälper liksom. Det kanske inte hjälper allting, men det, alltså det underlättar. Mm. Och vi har ju pratat väldigt mycket nu den senaste tiden i grupper och sådär. Det hjälper ju. Vi mår ju mycket bättre sådär. Så. Ja. Isolera er inte. Det hjälper inte. Nej. Ska vi sätta punkt? Vi sätter punkt. Vi sätter punkt och går ut och röker. Ja, tycker jag. Ha det fint allihopa så hörs vi i nästa program. Och glöm inte att skriva i kommentarerna om det är någonting som ni vill. Att vi tar upp eller om ni vill berätta om er egen historia. Ha det fint. Hej då. Tack. Hej. Det gick ju bra den där.